Wordpress är ett CMS och eh, i grunden så ser CMS till att på något sätt hantera olika sorters data. Jag tänkte vi skulle ta och eh, gå igenom lite grann hur Wordpress sorterar upp informationen i databasen. Så Wordpress är ett CMS och CMSer drivs naturligtvis av databasmotorn. Vi har Wordpress-filerna som utgör Wordpress men allt vad det gäller lagring av saker och ting så görs det i en databas. Jag tänkte vi skulle ta och kika på hur data lagras i Wordpress och vad som lagras i Wordpress. Lite grann var vi kan hitta saker och ting som har lagrats i Wordpress. Vi sätter igång. Så här ser Wordpress ut om vi tittar på det i en databashanterare. Hela Wordpress är uppbyggt av 11 stycken tabeller. Vi kan se hur de här tabellerna är kopplade till varandra med pilarna som finns här. Vissa tabeller är inte kopplade alls exempelvis längst till vänster ner till så har vi tabellen VP options. Den tabellen har ingen koppling till något annat medan exempelvis eh, VP post tabellen ungefär i mitten upp till i bilden har flera tabeller som är kopplade till den. En VP post SAK är till exempel kopplad till WP Users till höger. En användare har varit involverad i en post. En post har en postmeta och postmeta är en separat tabell. Totalt sett så består Wordpress av 11 stycken tabeller och här är i alla fall en liten bild på hur de här 11 tabellerna hänger ihop. Kan det möjligen ha varit lite bökigt att se på den föregående bilden så tar vi väl och tittar på lite noggrannare vad det är för tabeller som vi har. Tabellerna som finns i Wordpress är dessa 11. Det kan nämnas att när man installerar en del plugins så kommer pluginet i sig att skapa en eller flera stycken tabeller innehållande olika data. Till exempel Jost SEO-pluginet kommer att vilja skapa en drös olika tabeller för att kunna spara undan information i Pluginet Elementor Och likaså kommer också vilja skapa lite tabeller i databasen för att lagra sina saker. Men på det stora hela, de här 11 är de 11 som vi har när vi startar igång det hela. Vi har till exempel tabeller för att hantera kommentarer, för att hantera länkar, options och alla våra post ligger i en tabell som heter post nummer 10. Där på listan kan vara lite intressant att veta om. I tabellen wp_users users ligger alla användare lagrade. All information om användare finns i den där tabellen och vill vi byta användarnamn, lösenord, e-post eller något annat för en användare så är det just den där tabellen vi tittar lite närmare på. I det föregående exemplet där så såg det vp understreck på allihopa och anledningen till det är att jag har använt originalnamnet vp understräck för att döpa mina tabeller bara så ni är med på det. Då, eh, databasklassen Wpdb. Jo, alla förfrågningar som går till databasen genom Wordpress görs genom funktionen, eller förlåt, görs genom klassen Wpdb. Wpdb är objektet jag använder mig av för att hantera allting som rör databasfrågor på en Wordpress-driven sida. Om du exempelvis är en pluginskapare så kan det vara bra att veta om att det är den här klassen du ska använda dig av. Jag rekommenderar definitivt inte att man pillrar i POP med Admin rent manuellt för att göra saker. Wpdb-klassen gör, den hjälper mig med massa saker när jag använder mig av databas databasanrop till min wordpress-sajt. Det här är absolut ingenting som man normalt sett använder sig av. Men när man behöver göra specialanrop och specialsaker i databasen så är det Wpdb-klassen vi ska använda oss av. Bland annat så en av många saker du får med på köpet är att allting använder, det, använder sig av en funktion som heter prepare. Och prepare-funktionen ser till att göra prepared statements av alla frågor du ställer. Vi kommer då att prata lite mer om prepared statements senare i kursen men vi kan just nu i alla fall nöja oss med att det där ger mig ett säkert sätt att skriva POP-kod på att fråga en databasserver på ett säkert sätt om ett svar. Jag tänkte ett litet exempel på hur vi kan använda den här WPDB för att göra någonting. Jag skapar en liten fråga här. Det jag vill göra är att lägga till något i databasen som har en key och ett value. Jag vill lägga till i e adress i key så finns det en key som heter address och eh, värdet som jag vill lägga till är 123 Elm Street. Okej, okay, okay, nu ska vi köra WPDB för att lösa det här. Jag använder klassen WPDB för att skapa med ett Query. Queryt i sig är en eh, begäran för WPDB att köra ett Prepare-uttryck. Och här skriver jag mitt vanliga uttryck insert into WPDB custom table, ID, field Key, values, bla bla bla. Och det som WPDB prepare gör till att börja med är att konvertera så att säga den här texten till en säker version av samma sak. Jag kan med hjälp av WPDB prepare skriva kod eller skriva SQL uttryck precis som vanligt. Vpdb prepare ser till att göra mitt uttryck på ett säkert sätt. När det är färdigt så anropas Vpdb Query för att skicka in den här förfrågan. Så på det sättet så kan jag göra en förfrågan till databasen och i det här fallet lägga till ett fält i databasen. Så hur gör man då för att. Manipulera databasen på det här sättet? Om jag vill ställa frågor så kan jag helt enkelt göra som så att eh, jag använder phpmyadmin med Admin för det där. Ibland så är det ju naturligtvis oundvikligt att kunna hantera sin Wordpress installation och göra saker med databasen utan att få reda på lite mer vad kan jag göra och kommer det här att funka? Man kan naturligtvis använda command line interface också för att eh, kommunicera med databasen men eh, POP med admin gör det hela mycket, mycket smidigare. Framför oss har vi en eh, databas som hanterar min sajt. Jag har eh, alla tabeller som heter sajten understreck som är då mitt eh, prefix för databasen som jag använder mig av. Det jag har en liten pil på här är SQL-tabben. Det är den vi använder för att kunna skriva SQL. Om jag trycker på SQL-tabben så kommer jag att kunna få upp en ruta och i den rutan kan jag se allting. Här kan vi för övrigt också se alla tabeller som finns i Wordpress. I det här fallet så har jag gjort en Wordpress-sajt och jag har använt här tabellprefixet kurs understreck. Och här kan vi se alla tabellerna som finns i min Wordpress installation. Och på det sättet så Funkar Wordpress? På det sättet är Wordpress uppbyggt med alla sina tabeller och fick en liten blick i hur vi kan använda WP Query och VPDB för att ställa lite mer specifika frågor att locka fram i vår Wordpress loop. Tack för mig!